välkomna till ett varv till med 19.1 och Virkfröken. Välkomna och välkomna alla våra nya tittare. Så härligt att det trillar in fortfarande. Nya prenumeranter hela tiden. Svårt att säga sådär på lördag morgon. Prenumeranter. Ja, här får vi ta och klappa stavelser kanske. Ja, precis. Prenumeranter. Det blir skola med en gång. Ja. Ja, vi har kommit fram till avsnitt 20. Och om det är så att du är ny och tittar in här för första gången, så kan vi berätta att det här är en podd som handlar mestadels om stickning, virkning, men det kan väl dyka upp ett och annat med. Ja. Lite småsnack ibland brukar vi ha också. Mm. Något litet tema som vi håller oss till. Ja. Och det allra viktigaste är väl att vi har en designspaning. Jajamän. I princip varje avsnitt. Ja, där vi tittar lite närmare på en designer som vi tycker är spännande. Ja, och vi turas om med det. Vi brukar hålla spaningen alltså hemlig för varandra. Så att, sen, för er. Ja, ja. Sen lägger vi ett ledtråd här på vårt gemensamma Instagram-konto som heter 19.1 Virkfröken. Ibland så kläcker ni det ju direkt. Ja. Ibland så är det lite mer klurigt. Men vi brukar inte gå in och kommentera. Tera. Nej, för att det får vara hemligt tills avsnittet släpps. Mm. Men jag har, den här gången är det ju jag som har spanat och jag har gett hjärtan till alla kommentarer. Men det får alla för att vi blir väldigt glada för att få kommentarer. Det är alltid spännande och kul. Mm. Ja, alltså kommentarerna vi får här på YouTube är ju helt fantastiska. Alltså det är så. Har man haft en lite dålig dag eller det har hänt någonting som gör att man känner sig lite så bara går man in här och så läser man alla era kommentarer och sen är livet rosenrött igen. Mm. Det är bara att konstatera att de snällaste människorna finns inom stickvärlden. Mm. Ni är helt fantastiska, helt underbara och det värmer så gott. Ja, verkligen. Stort. Och jag måste faktiskt säga tack vare dig, Ann, framförallt, och som bjöd med mig här och fick vara del av podden. Mm. Alla ni som kommenterar, ni har gjort mig till en bättre YouTube-tittare också. För att jag vet nu hur mycket det betyder. Så när jag tittar på avsnitt från andra så brukar jag alltid lägga en kommentar. För att jag vet hur mycket det betyder. Ja, just det. Mm. Så man känner sig själv, känner någon annan. Ja, men jag var nog lite slarvig med det innan. Ja, så, nej, det var ett jättebra avsnitt, men så skrev man aldrig någonting. Mm, Och jag vet att du berättade det för mig och jag har nog också tänkt till lite och försöker och inte alltid. Men i och med att jag vet att kommentarerna betyder så mycket för mig så kan det ju vara fint att jag också delar med mig av det jag tänker. Precis. Och inte bara gillar utan skriver någonting också. Mm. Känns fint. Men ibland blir det ju så att ibland vet man ju inte. Ibland så har man ju delat upp avsnitten i 100 delar känns det som. Ja. Man får aldrig titta färdigt. Nej. Men hörni, lite, jag har ju, brukar ju gå och fundera lite innan. Mm. Speciellt så här en vecka innan vi ska spela in. Då börjar mitt, alltså min hjärna tror jag det. Mm. Då börjar den bara fokusera på vad vi ska prata om och så. Jag brukar försöka tänka, vad ska vi diskutera den här gången? Och så när jag stod i duschen häromdagen så plopp, kom det upp en idé. Ja. Som vi ju pratade om på jobbet om Madde. Ja, och jag tänkte så här att intresset stickning, virkning gör ju att det kan uppstå väldigt fina möten och minnen. Mm. Alltså jag tror att alla håller med oss om att jag tror alla plagg bär på ett minne. Mm. Men ibland kanske det också innebär ett fint möte. Mm. Så jag vet att du var funderar lite på det. Jag har ju ingen aning om vad man ska berätta om det så. Och så har jag en plan på vad jag ska berätta. Alltså sen. För mig är det nästan tvärtom så här att vi möttes innan kan man säga på internet och det här var ju för ganska länge sedan. Det var ju faktiskt inte så vanligt kanske att man mötte folk på internet på den tiden. För det var ju, vad blir det? Herregud, vad gammal är Millie? 14, 15 år sedan. Uh-huh. Ja, någonstans där mellan. Men
framförallt för 10-11 år sedan när vår son föddes, så hängde jag jättemycket på ett forum som hette Sjalbarn. Det finns fortfarande, tror jag. För jag bar både vår yngsta dotter och vår son i sjal när de var små. Var det då på Facebook att det fanns? Nej, utan det är ett eget forum som heter sjalbarn.se. Okej. Jag vet inte riktigt hur jag halkade in där, men jag vet inte. Det blev väl det, för att när Millie skulle födas så kände jag att jag måste ha, i och med att jag har en whiplash-skada och har ont, och då hade jag ännu mer ont än vad jag har nu, så kände jag att jag måste ha någon form av alternativ. För barnvagnen är inte optimal för mig. Nej, för att jag får ont i nacken av att köra barnvagn. Och så tänkte jag, men jag kanske ska prova bärsjal. De säger att det ska vara så bra ergonomiskt och så. Och då halkade jag liksom in på det spåret. Så jag måste ha sökt, bara googlat eller något, jag vet inte. Jag halkade in där i alla fall på det här forumet. Och sen blev det liksom att vi blev ett gäng som började hänga där inne. Och skrev till varandra varenda dag, flera gånger om dagen. Och vi hade jättemysigt. Och sen vet jag inte riktigt vad det var. Om det var att barnen började bli äldre eller om det var... Jag tror att forumet låg nere. Så vi flyttade över till Facebook. Våran grupp då. Och fortsatte där. Och det gör vi fortfarande. Jaha, det är jättehärligt. Men då upptäckte vi ju genom då vårt gemensamma intresse för att bära barn i sjal. Så upptäckte vi ju då att flera stycken av oss tycker att det är jättehärligt att sticka och veka och pyssla och så. Så vi startade stickläger tillsammans. Så vi träffades en gång om året. Och vi är ju utspridda från... lite överallt. De av oss som bor längst upp i norr har inte varit med live någon gång. Men vi hade den ena tjejen åkte från Stockholm, tror jag. Och nere från Skåne. Alltså vi är lite överallt ifrån. Så... Är det någon som är driven i den gruppen då som arrangerar det? Eller turas ni om? Eller ja, det har det varit lite. Och kan vi komma hem? Kan ni få komma hem till mig? Och så, så har det varit så. Nu har det ju inte varit på ett tag. Men vi har kört lite Skype-stickningar istället. Funkat jättebra, för då har alla kunnat vara med. Det var supermysigt. Ja, vad trevligt. Hur många är ni ungefär då? Ja, vad kan vi vara? Ja, 10 kanske om alla skulle vara med. Men det är ju oftast inte så. Det är men det är jättehärligt, för då upptäckte vi liksom, så vi har fortsatt och så har vi... så ibland så händer det att vi har... Det var ju himla smidigt nu med corona att vi började på med göra det över... Skype eller Meet eller vad det nu är vi gör det över. För då kan ju faktiskt alla vara med även om de bor långt ifrån. Så det är så härligt att ses. Ja, säga vad man vill om den här pandemin. Men en del positiva saker har den ju fört med sig också, om man får säga så. För att det har ju blivit mer digitala möten och då får ju alla större möjlighet att kunna vara med. Men just de stickträffarna har varit så supermysiga. Så vet... Sist vi var, så, det hade vi till och med, för en del av gruppen är väldigt intresserad av träning också. Så då hade vi träning och stickläge. Så jag kunde inte gå på en hel vecka. Bara du är frisk i armarna och händerna. Ja, nej, jag hade sån träningsverk i benen. Så. men det är jättehärligt. Jag tror att en del av dem tittar på det här också. Så. Kul. Jag fick en hälsning till er i gruppen. Vi får köra Skype-stickning snart igen. Det låter väldigt mysigt, tycker jag. Ja. Jag funderar lite. Jag har två minnen. Och ett ganska nyligen. Det finns säkert mer om jag skulle tänka efter. Men när jag var i Norrköping för... Nu kanske det är en eller två månader sedan, till och med tiden går ju så fort. Så skulle vi hem till min äldste son och på vägen så skulle jag svänga förbi Blomsterlandet. För jag skulle ha en liten present till honom hade jag tänkt då. Och då när jag står där och tittar på kaktusar, för det är blommor, eller blommor, det kallas väl inte blommor, men han gillar kaktusar. Så står en kvinna där intill och så säger hon, men det är ju du.
Och jag tänkte, då började jag köra runt i mitt huvud. Var har vi träffats förut? Ja. För jag har ju bott i 30 år i Norrköping, så jag tänker, nu är det någon som jag har träffat. Mm. Och så kommer inte hjärnan i kapp och sådär. Och vad pinsamt att jag inte känner igen henne. Mm. Nej, men det var ju jag i stickpodden. Och hon kände igen mig tack vare det. Ja. Och alltså, vi fick ju ett ganska långt och fint samtal om... Ja, olika delar i stickning. Och det tyckte jag var så häftigt. Hur man möter en människa. Ja. Vi har aldrig träffats förut. Mm. Men snacket bara flyter på. Mm. Helt underbart. Vad härligt. Jag tror du hette Anna. Så om du skulle titta på det här så skickar jag en extra kram till dig nu. För det var jättehärligt att du gav det till känna. Och du störde inte alls mig. Jag hade kunnat stått länge till och prata med dig. Så det var fantastiskt härligt. Ja, gör gärna det om ni stöter på oss någonstans, säg hej. Det är kanonroligt ju. Ja. Sen har jag ett äldre stickminne och det jag såg, det var ju före pandemin. För då har jag och min sambo Carl Jan då haft en vana att ungefär i anslutning till februarilovet så har vi åkt på 2 veckors semester, utlandssemester. En bonde behöver också vila upp, så det är oftast den bästa tiden då. Precis, så lång om att göra det i februari. Och jag hänger gärna på förstås. Och jag har ju alltid haft mycket garn och stickprojekt med mig. Så att jag sitter ju och lyssnar på ljudböcker och stickar. Och många blickar får man ju. Men vid det här tillfället så var det en kvinna som bara... tog mod till sig, tror jag. Tog sats och landade på min solstol och sats och började snacka med mig. Och det var så härligt, för att det uppstod ett jättefint möte mellan oss. Vi kunde ju på knagglig engelska, båda två, göra oss förstådda och prata om stickningen. Och sen så kom ju hennes man in i samtalet också, om min sambo. Så att... det blev ett sånt där jättefint möte och vi satt länge och väl och pratade med varandra om annat också sen och lärde känna varandra, så att de finns fortfarande med som en sån här varm känsla. Ja. Ja. Ja, det var det om möten och så, och mer om möten kommer ni att få höra om i min designspaning sen, och det var där idén föddes, ska jag säga. Ja. Ja. Ja, härligt. Ja. Men då ska vi kanske börja prata lite om vad vi har, har fått färdigt sen sist då. Precis. Vad har vi på oss? Ja, vad har vi på oss för någonting? Det börjar bli varmt och nackigt känner jag här nu. Ja, så ska det ju vara. Ja. Ja, vi är ju klara med våra Westknits mysteriesjalar. Jag blev ju klar lite före dig, tror jag, för jag fuskade lite. Ja, men inte fusk eller fusk. Nej. För att det är väl så, det där tycker jag är så härligt med Westknit. Att han, eller Steven West då, att han säger så här. Don't stress, say yes, don't stress. Bara det kan jag tänka för mig själv. Ja, men har du 1 eller 2 masker för mycket eller för lite? Fixa till det där, repa inte upp, utan det gör ingenting. Det kommer att ordna sig. Och i slutet av sjalen så säger han så här, om du nu är trött och känner, så kan du liksom göra en I-cord, kanten och avslutning, och det valde du. Och jag funderade på det, men tänkte att min sjal görs inte om jag inte fortsätter på nästa. Nej. Så jag var inte jättesugen på den här långa remsan av I-cord stickning, utan då, den stickas ju samtidigt med det sista då. Men och du har ju stickat in i sånt som du, sånt garn som du hade hemma. Blandade rester. Så det är allt från lingarn till brushed alpaca silk och sockgarn. Det här, jag vet inte vad detta är riktigt. Det är någon blandning också av något slag. Jag tror det är bomull och ullblandning. Den är ju så gjord, har ni sett vad hon matchar? Ja, här. Den är ju gjord då med tanke på den här klänningen och med tanke på snyggt. Min Siri som är i den blå. Ja, just det. Men så här blev min. Och eftersom att den då är stickad i en salig blandning av olika kvaliteter, jag ska se om det går att se det någonstans. Så det går kanske att se här.
så är det ju liksom, tyget blir ju väldigt speciellt. För det här mörka lingarnet är ju väldigt tunt. Brushed alpaca silken är ju också tunn, fast den blir ju fluffig då istället. Och sen är det här lite gulaktiga, det är ett entrådigt ullgarn. Så jag har ju så många olika tjocklekar på mitt garn. Och då kände jag att ska jag göra den här kanten här nere, så kommer den inte att bli bra. Nej. För att jag kände att just det här lite hårdare lingarnet, som också är väldigt tunt, att det kommer bli så håligt och det kommer inte göra så bra. Så då kände jag att, och sen var jag ganska så trött på det också. Så då en bra kombination att välja. Så då gjorde jag jag gjorde några extra varv av det här gula här nere och sen gjorde jag en blå ekor. Den är fantastiskt vacker. Ja, jag blev jättenöjd. Och verkligen snygg med klänningen där. Så. Och den har inte kostat mig ett öre, för allting är sånt som är rester eller som jag redan hade hemma. Och det som är, som jag tror är någon form av bomull, det här som är klubbarna här. Det var ju ett gammalt linne som jag repade upp som hade blivit för litet. Ja. Så då använde jag det till det stället. Yes, ja. Återvinning, och det är ju populärt i dessa tider. Precis. Ja, ja. Så jag är jättenöjd. Jag kan väl inte påstå, jag tittade och ansträngde mig verkligen för att hitta garner som jag hade hemma. Men jag fick inte ihop det. Det enda garnet som fanns i min så kallade stash då, det är det nästan vita här. Det är ett sockgarn från... nu ska man säga Moods och Color, ett soft sock, Shoreline and Seashells heter det. Så det hade jag hemma, det hade jag väl, visserligen har det ju kostat mig någonting en gång i tiden, för att det fanns ju som ett helt nystan, för att jag tänkte att jag stickar ju sockor lite. Det är alltid bra att ha. Då nu, så att det är alltid bra att ha. De andra är ju Arvettas Classic. Och för jag tänkte jag ska ändå försöka hålla ner garnkostnaden och de är ju inte superdyra. Nej, och sen tycker jag faktiskt att hans sjalar blir oftast väldigt stora även om han säger att den inte ska bli så stor. Så att jag brukar alltid försöka välja tunnare garn än vad han rekommenderar. Ja. Och jag antar att Arvettas är lite tunnare än det... Troligtvis, jag har inte ens kollat, för när jag stickar sjalar då gör jag inte provlappar utan jag bara kör på. Inte jag heller. Sen tänkte jag så här, att om jag håller upp den lite så ser ni att jag har ju en roströd tegel. Färg skulle man kanske kunna kalla den för. Och det var det jag visste att jag ville ha. Jag kände att ja, men det vill jag ha. Och sen så är jag ganska svag för petrol just nu. Och utifrån dem så tänkte jag, sen vill jag ha någonting som lite går ton i ton. Så då vart den lite mer beige och bruna. Sen hade jag en mörkbrun också, så försökte jag bestämma mig för. Sen var det ju bara att bestämma sig för. Du får vara A, du får vara B och lite sådär. Ja, det var och ju sen, lite svårt i början när man inte riktigt visste. Men jättekul stickning. Och jag tyckte också att den här, ska hålla upp den här kanten. Ja, lite tråkigt mot slut, då kan jag väl erkänna att jag tyckte det var, för då kan man det ju, men det blir ju fint. Det blir en fin I-cord kant. Det jag hade problem med när jag nästan hade lust att ta fram saxen och klippa sönder den. Jag gjorde inte det. Det var i det här mönstret. Ni ser, när man har trådar som korsar varandra. Ja. Och när man i ett av varven hade snurrat garnet på stickan. I nästa varv skulle de då stickas. Då satt de stenhårt, för jag hade nog varit för fast i det. Så jag fick nästan inte, jag fick sitta och ha ett hårt underlag under stickan. Och liksom försöka med naglarna pressa garnet på stickan. Och jag fick så ont i tumnaglarna. Alltså, jag fick ta i mig sån kraft. Så att det var med nöd och näppe jag fick till det. Men det fick jag, så det blev ju en sjal. Så det var ett kritiskt läge kan jag säga. Ja.
Men ja. Det är himla roligt för man lär sig så mycket nytt. Jag har aldrig gjort det här innan med liksom de här krossade maskorna. Eller de här i-kod-looparna med ja. Mitt i. Jättehäftigt. Och det ja. Blir ju väldigt effektfullt. Det är ju det som är spänningen. Ja. Och det är ju det som är det roligaste av allt i stickning tycker jag. Det är ju den där spänningen. Att ja. Lära sig nya Precis. Saker, testa nya tekniker. Ja. Och lite, det är ju alltid spännande att tänka, hur ska det bli? Mm. Hur kommer det att se ut? Hur kommer de här färgerna att funka tillsammans? Ja. Och så? Det är det jag tycker är roligast med hans mysteriestickning. Det är därför jag har fastnat för dem tror jag. Mm. För att du lär dig alltid något nytt. Mm. Och man vet aldrig var det ska sluta. Så tänker man, ja men det blir nog en sån här sjal. Mm. Så bara, nej nu ska jag sticka på lite här på den här änden. Jaha. Ja. Ja, jättekul. Mm. Och vi har, vad känner du sjal till? Hur många sjalar har du nu Madde då? Ja, det vet jag inte. Du kan inte räkna dem. Jag är väl fortfarande men, så. Men frågan är, jag har nog inte stickat någon sjal sen jag var här. Vad hade sjalavsnittet? Har jag det? Ja, du gjorde ju Westnitz. Jo, jag gjorde Westnitz. Ja. Mm. Så jag har nog bara stickat 2 sjalar sen vi började podda. Mm. Faktiskt. Så det är, vill man räkna kan man ju gå till sjalavsnittet. Mm. Så kan man ju räkna hur många det var. Fast jag tror inte jag hade alla med. Nej, jag tror jag inte heller. Jag hade någon kvar hemma där. Ja. Ja, om jag minns rätt. Ja. Men han körde ju igång med en karl sen. Ja. Inte en mystery, men en karl. Och du blev jättesugen på den karlen också. Ja, den är med jättevacker. Ja, verkligen. Mm. Men man får ju hejda sig ibland för att det finns annat då. Ja, precis. Ja. Mm. Men vad kul. Då har vi gjort ett gemensamt projekt till. Ja, minsann. Det är som är så olika och inte tycker om samma. Ja. Vad har hänt? Ja, det är så. Man stöper varandra. Fast det är väl det som är så roligt att vi kan göra samma sak. Ja. Fast resultatet är ändå inte samma. Nej, nej. Mm. Ja, jättekul. Mm. Jaha, har du blivit färdig med något mer? Eller? Ja, jag har ju då gått lite bananas tydligen. Då har du mer än mig den här gången kanske? Nej, jag har tre färdig till. Okej, jag har bara en till så det är du som får börja köra. Jag vet inte vad som har hänt sen sist. Nej. För att jag gjorde ju färdigt väldigt mycket då inför mysteriestickningar för att jag visste att den kommer liksom behöva ha hela min koncentration. Så jag hade ju egentligen bara guldek och sjalen igång samtidigt. Mm. Och sen gjorde jag en bit på en ny filt som jag visade förra avsnittet. Den är inte med idag för den har inte fått en enda maska. Sen var det ju lite höstlov. Ja, just det. Nu ska jag äntligen få sticka lite ledig hela veckan. Mm. Nej, det blev inte så mycket. Varför inte? För att, det blev lite sånt här. När man är lärare så är det lite så svårt att hinna med de här vanliga sakerna som man kan behöva göra ibland. Typ gå till tandläkaren och lite sånt här. Så att, Då hade du bokat in en massa sådana tider. Ja, så jag var hos tandläkaren. Ja, men var det väntetid då så du kunde sitta och... Nej, inte heller. Jag var där 10:00 på morgonen. Och i Sölvesborg, och ni som bor i närheten vet att det tar ungefär 45 minuter att köra från mitt sult till Sölvesborg. Går du hos tandläkaren i Sölvesborg? Nej, de hade inga tid i Olofström, så de skickade mig till Sölvesborg. Okej, ja. Så det var ingen väntetid alls. Och så lite sånt. Ena barnet har varit hos läkaren, andra barnet har varit hos optiken. Mm. Och sen när man har en 11-åring så måste man ju hitta på någonting. Så vi har varit och tittat på älgar. Så det har varit fullt upp. Och nu var du på Elsafarin. Elsafarin i Markaryd. Så vi har haft fullt upp hela lovet. Ja, jag hör det. Ja, så. Ska man göra alla andra saker med. Helst. Precis. Så, men jag så har liksom lite fortsatt den här monogamstickningen kan man väl säga. Så jag har haft ett projekt på gång åt gången. Jag har ju då inte gjort så himla stora projekt. Så nej, då kan det ju bli flera. Jag måste ju visa det första. Så här var det, att jag har lovat mig själv att jag ska inte teststicka just nu. Jag tycker ju att det är jätteroligt att teststicka. Mm. Men sen i somras någon gång så lovade jag mig själv att nej, jag ska koncentrera mig
Så att jag gör det jag verkligen vill göra. Jag har ju en jättelång lista med saker jag vill göra. Mm. Mm. Men sen kommer det alltid andra saker emellan. Men sen så var det ju så att våran kära YouTube-kollega Anneli från Hemstickat heter hon, va? Ja, Hemstickat. Hon går ju någon form av stickningskurs nu. Jag får säga att det glänta. Ja. Ja, ja. Och håller på då att lära sig att designa mönster. Och hon har ju då, det visade hon i både deras senaste eller näst senaste avsnitt, gjort en så himla fin mössa. Ja. Och sen la hon ut att hon ville ha teststickare till den. Och så tänkte jag att men jag väntar lite. Mm. Och så. Men sen är det ju så, för att jag har ju ganska litet huvud. Så att jag kunde ju då sticka det hon kallar för barnstorlek. Så tänkte jag, jag skickar meddelande till henne. Så. Och så kollade jag, men då var det ju klart att det fanns ju plats till mig. Så då började jag sticka på den här. Den heter Polka. Av Anneli. Vet inte hur hon uttalar sitt efternamn. Färbrygge kanske? Färbrygge? Färbrygge. Ja, tänkte att jag visste inte vad Anneli hette. Nej. Efternamn först nu. Nej. Vad är det? Hon har berättat det någon gång väl. Var det nederländskt eller holländskt? Det låter som ett holländskt namn tycker jag. Eller belgiskt eller något sånt. Runt där trätterna. Ja. Hon heter Power of Wool på Instagram. Och då har hon gjort det här helt fantastiska mönstret. Jag har inte exakt följt hennes anvisningar när det gäller färgerna. För att bakgrunden här till det flerfärgstickade ska egentligen vara samma som huvudfärgen på mössan. Men jag kände att eftersom att jag ville ha de här färgerna i min mönsterstickning, den blåa och den guldiga, så kände jag att då försvinner de i det röda. Ja, det hade de inte framgång. Så då gjorde jag så att färgen som skulle vara här längst ner och precis uppe i kanten här, då bytte jag bara dem så att jag har vitt som bakgrund. Och sen härliga pluppar på hela. Så den sticker i minsta storleken, men den passar mig helt perfekt. Jättefin. Kul och roligt att det är Anneli som har designat. Och så rolig stickning. Alltså, ska du sticka en mössa så ska du sticka den här. Det var jätteroligt. Då fick jag en till sak på listan. Ja, alltså. Precis. Och sen liksom med lite flerfärgstickning och sen lite pluppar. Och sen är det ju då mohair också i, så den här är ju alldeles fluffig. Förutom det. Är det så att Anneli har tänkt sig där från början? Eller har du? Nej. Det ska vara liksom grundfärgen plus en mohair i här. Men in och kika på hennes Instagram, Power Wool, för hennes nu ringer min telefon. Nu är det säkert Mödes mamma igen. Nej, det var min svärmor den här gången. vad var jag? Jo, in och titta på Power Wool på Instagram, för hennes mössa är jättevacker också. Yes. Den rekommenderar. Finns på Ravelry ute. Polka. Den är jättefin. Verkligen. Och kul att det är du, Anneli, som har designat den också. Så jag skrev till henne, så ska jag ha är det så att du behöver hjälp med fler saker så kan jag ställa upp. Men du, ska du ta ett projekt till då? Ja, det kan jag. Sen var det så här att jag hade turen att få ett provpaket med garn. Från Manus del Uruguay. Från Jerabo. Då var det här garnet en del av det provpaketet. Ett ganska så tjockt garn, kan jag känna. Och så fantastiskt mjukt. Om jag har förstått det rätt så är det en ny kvalitet. Och den heter Franca. Det är 100% superwash merino. Och då från Manus del Uruguay. Just den här färgen heter kamel. Och sen visade jag garnerna för mina barn när de kom. Vet så där, man blir lite uppspelt så där när man får garn. Så jag sprang runt med dem. De blev tröttna på mig snabbt. Och
när då Millie, vår yngsta dotter, säger, åh vad mjukt. Alltså hon är super känslig. Jag kan inte sticka saker till henne för hon tycker att allting sticks. Och när hon tyckte att den här var mjuk så jag bara, yes, vad härligt. Och så hade jag ett nystan, så det räcker ju inte till liksom någonting speciellt. Så tänkte, jag stickar mössor. Så jag fick faktiskt ut 2 stycken mössor från det här. Bara enkla ribbmössor. Jättefina. Så den ena, den du har, är lite mindre. Men det funkar. Det är familjemössa. Alla kan ha den. Jag och barnen kan ha dem. Ja, det är härligt. Och det passar ju rätt bra ihop med resten av outfiten. Ja, absolut. Du får ha mössan på dig nu. Ja, det blir ju skönt. Ja. Varmt och gott. Ja, men det här var verkligen... Jag är inte så förtjust i tjockt garn egentligen. Alltså, jag sticker hellre tunnare garnet. Men det här är ju verkligen supernytt. Ja. Så det var från Manus Del Uruguay. Kanske dyker upp fler projekt senare för jag fick något nystan till och något annat garn. Härligt. Ska jag sticka in med någonting? Ja. Så nu var frisyren helt förstörd. Jag har bara en grej till då. Förutom karlen då. Jag har stickat en fuskpolo. Som ser ut så här. Den heter Fuskpolo liksidig. Och det är för att det finns ingen rät och avsida på den. Man kan vända den om och den är lika snygg åt andra hållet. Det finns ju inget fram och bak för den är ju stickad som i en cirkel. Så det är bara att slänga på sig förbefarten. Så tar man av sig den ut och in och sen kan man ta på sig den. Och sen när man viker ner den så är ju flätan lika snygg. Ja, precis. När man viker ner den som så. Jag är jättenöjd med den. Den var ju jättesnygg. Och verkligen kanonrolig att sticka. Ja, den som är designer till denna, det är Ivar Asplund. Och den finns i hans första bok, Sticka flätor. Ja, kommer att kanske prata mer om denna sen. Så, men... Då tänkte jag så här, jag ska väl ändå se om jag inte kan ha, alltså det är ju inte så mycket garn som går åt till denna. Det gick åt lite mer än 100 gram. Det står ju 200 gram i beskrivningen, men det var inte så mycket mer i det här garnet. För jag har inte stickat i det garnet som Ivar stickade sin, som finns i boken. Men samtidigt så skriver han ju också att den här kan man ju välja vilket garn som helst till. Så det här är ju faktiskt min sommarväst. Ja, jag tänkte det. Det blev ingen sommarväst. Det blev en fuskpolo istället. Och jag köpte ju garn till sommarvästen. Men sen så det blev så stort och konstigt. Så jag bara tänkte, nej, hej då till dig. Vi gör något annat sen. Så garnet heter ju Astrid. Och det kommer ju från Järbo. Det är 100% ullmöd. Och det är ett superwash behandlat. Och färgen heter 18403. Alltså den var ju fantastisk. Hur gör man för att få flätorna lika på båda sidor då? Ja. Eller det ska vi inte tala om kanske. Nej, köp Ivas bok så får ni reda på det. Ja, precis. Men däremot så tänkte jag... Nej, det tänkte jag inte prata om nu förresten. Nej. Jag väntar lite med det. Men... Den var jättevacker. Den är verkligen vacker. Ja, ett kanonmönster. Så det var mitt färdiga projekt. Jag hade hoppats att jag skulle sitta i ett till. Ja. Men det blir inte så. Ibland blir det inte riktigt så. Jag har en grej till. Då, när jag ändå hade gått bananas på mössor så blev det en till då. Och så kan vi fortsätta på Järbospåret. Ja, just det. Titta, det var ju det här är från Järbosägen. Den här är Äventyr. Det ska ju egentligen vara som en cape, men ja, det står i mönstret också att man kan avsluta om man vill ha det som en halskrage. Så då gjorde jag det. Och den här är då till min brorsdotter, ska få en julklapp. Så fin den blev. Ja, den var jätterolig att sticka faktiskt. Och det är ju Tina Hauglund som har gjort mönstret. Den är inte blockad, jag vet inte, för den här är nämligen stickad i Järbo Lady. Och det är 100% akryl. För att jag vet att min bror och min svägerska, de vill liksom kunna slänga in i maskinen, tvätta i maskinen.
Så jag känner lite hur då det känns. Fick det bli den. Jag personligen har ingenting emot att sticka i akryl. Jag tycker att det är helt okej. Alltså jag har inga problem med att sticka i det. Jag vet inte riktigt om jag skulle vilja ha det på mig. Däremot, där är jag kanske lite så. Men när jag sticker med det har jag inga problem med. Jättespännande konstruktion och väldigt rolig att sticka. Hur börjar man? Man börjar med ribben här. Sen i slutet så viker man ner den och syr fast den. Och sen, så den är liksom stickad i ett stycke. Så plockar man upp maskor och så. Så ingen montering, utan den är liksom färdig förutom trådarna. Ingen montering, man behöver ju sy lite då här. Och sen har jag gjort en sån dubbelvikt kant här nere. Och den har jag också sytt fast. Man kan ju sticka ihop den, men troligtvis. Det blir väldigt fint. Men jag sydde den. Ja, så den är jag nöjd med. Så ska jag göra en till hennes lillebror, så tänkte jag. Det är så, det var så fin färg. Ja. Jag älskar nyansen. Ja. Alltså den var ju superhärlig. Ja, verkligen. Alltså, ni måste göra ett ullgarn i den här färgen. Det kanske de redan har, vad vet jag. Ja. Så får ni tipsa mig. Så jag gick lite mössubananas. Ja, jag ser. Du har stickat massor. Ja. Och jag har stickat fuskbol och, ja. Och så på lite annat också. Men det kommer ju sen, i den senare delen. För nu är vi framme vid paus för batteriet. Det måste svalna av lite. Och då brukar vi gå iväg och fika. Och så kommer vi tillbaka med designspaning. Och därefter ska vi visa lite vad vi håller på med. Och lite snack om ditt och datt kanske också. Precis. Ja. Ja, så att ni märker ju ingen skillnad. Men vi ses snart, säger vi. Ja, då är vi tillbaka igen. Lite te och lite småprat med varandra och sådär. Och jag tycker att det är härligt att få sådana små stunder med dig, Madde. Vi hinner det så sällan på jobbet. Ja. Det är jättemysigt och vi kan prata om saker som inte rör jobbet också. Ja, precis. Ja. Det är trevligt. Men nu har vi då kommit fram till designspaningen. Och jag har ju lagt ut, jag har lagt ut 5 ledtrådar den här gången. Men ni tog det ju på den andra. Men ändå, ni fick ju några till och då blev ni väl bara mer och mer säkra på att ni hade rätt. Jag la ju ut först så en bild på Stockholm. Och Sveriges flagga. Svensk. Jag fattade ingenting. Svensk designer tänkte jag. Ja. Som då bor och verkar i Stockholm. Sen la jag ut en bild på lärare. Och då fick jag ju kommentarer på den. Då var det många som tänkte. Och då sa jag till han, jaha, är han lärare? Ja, och sen var det en bild på en flicka med flätor. Och då var det flera som blev ännu mer säkra. Ja. Sen var det en bild på en lund med asparg. Och den sista bilden var ju tecknet för man då. Så designer som jag har spanat på då, det är en mycket språkligt begåvad person. Och en person som jag tolkar nu, det här är mina tolkningar, gillar klurigheter och utmaningar. Den här personen uppfattar jag är väldigt ödmjuk, mycket tillmötesgående och väldigt trevlig. Tror det är en luststyrd person och en processstickare, absolut. Har nog väldigt höga krav på sig själv, men snäll mot sin omgivning. Och kanske också schysst mot sig själv, så jag menar inte det i någon negativ bemärkelse, utan den här personen gillar att ha krav på sig själv. Och har en underbar humor som liksom bara smyger sig på sådär. Kolla in hans Instagramkonto eller lyssna på någon av Nordic Knitting's avsnitt. Jag kommer att tala om vilka ni ska gå in och lyssna på om ni skulle vilja det. Då får ni er ett annat småskratt, tänker jag. Och den personen som jag pratar om, det är ju förstås Ivar Asplund.
Vi har ju haft lite brevväxling och Ivar har ju varit fantastisk på att svara snabbt. En person som gillar att skriva. Och så tänkte jag faktiskt, när jag är ju nyfiken på Ivar, och tänkte också att han kommer nog säga ja, för att jag har förstått att han gillar att skriva. Och en person som gillar att skriva, det är inte så jobbigt att skriva ner några svar på några frågor. Och sen när jag läste igenom svaren så blev jag nyfiken och ville veta mer, för Ivar skrev att han var växt upp i Småland, och då skrev jag, jaha, jag är ju också uppväxt i Småland och jag är född i Västervik. Och det var Ivar också. Ja. Hoppsan, va? Så det kan bli. Och sen så berättar han då. Jag är smålänning. Ja, då är vi ju tre. Ja. Och Ivar sen växte upp i ett samhälle som heter Lofta. Mm. Och då kände jag, då kläckte till i hjärtat igen. För min mamma växte upp inte långt därifrån, i Loftahammar. Mm. Och senare flyttade min mormor och morfar och bodde i Kjellvik. Så jag har ju liksom åkt förbi Lofta och varit i närheten hela tiden. Så då fick vi en gemensam nämnare till. Vi kanske har träffat varandra någon gång då. Ja, jag är ju äldre än vad Ivar är. Ja, det skiljer en del på ålder och så. Jag föddes ju i Västervik när den stora skogsbranden härjade som värst 1958, och jag vet att Ivar är mycket yngre än mig, så att, så är det nog inte. Men annars har ju Ivar åkt runt mycket i Loftahammar och så, för han berättade att hans mamma var distriktssköterska och ibland hängde han med henne ut på arbete och så. Vi har några mer gemensamma nämnare. Vi är ju lärare, fast Ivar då är gymnasielärare, och jag har ju jobbat i 1-6 och är specialpedagog nu då. Vi gillar ju utmaningar båda två, men Ivar är ett strå vassare, det kan jag säga. Eller inte bara ett strå, många strån vassare. Ivar vill lära sig nya saker, det vill jag också, men även där så har ju han ett driv som är enormt. Sen så beundrar vi två designers som vi har gemensamma, och det är Marianne Isager och Hanne Falkenberg. Lite roligt så. Jag bad Ivar att berätta om sin bakgrund. Då berättade han att han gick på gymnasiet och på humanistisk linje och läste språket latin. Ja, det vill säga inte var spännande, tycker jag. Och så fick han lära sig väldigt mycket spännande saker om antiken också. Och det tycker jag att det går att läsa av bara genom att titta på Ivars Instagramflöde, att Ivar är intresserad, historiskt intresserad och så, och gillar språk. Efter Ivar tog studenten så flyttade han till Uppsala. Studentstaden, nästan nummer ett tycker jag, är en fantastisk stad. Och fortsatte plugga, han läste klassiska språk och så läste han engelska. Och fortsatte att läsa om antiken, om antikens kultur och samhällsliv. Och när detta var färdigstuderat så byggde han på med ett års pedagogik för att kunna undervisa. Så därefter så började Ivar att undervisa som gymnasielärare i språken engelska och latin. Jag undrade lite, när började ditt intresse för stickning, Ivar? Och han tror att det var någon gång i 5-årsåldern. En viktig person i det här, det är hans farmor Anna-Stina. Hon finns nämnd i böcker och han berättar väldigt varmt om sin farmor. Hans farmor fanns på avstånd, så de träffades inte så ofta, kanske 2-3 gånger om året då. Men farmor var ju en stickare, en stickerska, och hon stickade många vackra och fina plagg. Och lille Ivar blev nyfiken och intresserad, och vilken farmor hade inte blivit glad över det. Och Ivar hade då en fin farmor som verkligen ville dela med sig av sin kunskap och vad hon kunde. Och sen så var hon också väldigt påhittig. Ivar berättar om ett minne när han, det började med fingervirkning.
Och det vet vi väl, vi som har jobbat i skolan och kanske på fritidshem och sådär, hur barnen kan fingervirka långa korvar. Flera kilometer, ja. Men Ivars farmor gjorde någonting av de här korvarna. Mm. Hon gjorde en peruk. Jaha. Och sen så gick Ivar på lekis, som man sa på den tiden. Idag kallar man det ju för förskoleklass. Ja. Och på lekis maskerad med en peruk. Ja. Gjord delvis utav sig själv. Ja. Ja. Och vilken lycka det måste ha varit, tänker jag. Det här med stickningen, tänker Ivar när han tänker tillbaka som vuxen. Alltså vilka värdefulla stunder han fick tillsammans med sin farmor. Mm. Just det att det är ett fint sätt att umgås. Mm. Och också så mycket han fick lära sig. Samtidigt säger han att när han sen var hemma i Småland, att det var kanske bra att inte farmor fanns där att fråga hela tiden. Ja, precis. För då fick han testa, laborera och prova fritt. Mm. Det fanns inget rätt och fel. Det är för övrigt två ord som Ivar inte tycker om. Mm. Rätt och fel, det är det som är rätt i ett sammanhang. Mm. Kanske inte är i ett annat. Mm. Och fel i ett sammanhang kan bli rätt i ett annat sammanhang. Mm. Så det är också ett fint sätt att tänka, tycker jag. Mm. Ivar inspireras av allt möjligt när han får uppslag till vad han vill göra. Men han säger att det är ofta från en detalj. Det kan vara att han har lärt sig en ny uppläggning eller han har hittat ett mönsterdiagram som är vackert eller en konstruktion och att han börjar liksom tänka lite på vilket plagg skulle det här kunna passa i, hur ska jag få till det? Och jag kan ju se att Ivar jobbar väldigt mycket med passform och konstruktion, att det ska liksom bli så snyggt som möjligt. På senare tid så har ju Ivar ofta börjat utgå ifrån garnet. Mm. Han finner ett garn som han tycker väldigt mycket om. Mm. Och då vill han göra garnet rättvisa. Tänker, ja, hur ska jag sticka med det här garnet så att det kommer till sin rätt? Mm. Och han tillägger att det finns ju många felaktiga beslut i att tänka på det sättet han gör. Men om det blir felaktiga beslut och saker som man kanske inte blir riktigt nöjd med, så får han ändå användning för det. Mm. För Ivar är ju numera en flitigt anlitad lärare i stickning. Mm. Och då kan det ju vara bra att visa upp sådana exempel. Så att det är ju inte fel, och det är ju jättehärligt att laborera med det för att upptäcka det själv. Ja, precis. Ja, ja. Jag undrar ju då, varför gillar du egentligen Marianne Isager och Hanne Falkenberg, som jag ju visste redan innan att, för det gör han fortfarande. Han svarar att det är två husgudar, två utan några till då. Han säger att deras modeller är så genomtänkta och form och funktion går hand i hand. Och det är ofta okonventionella konstruktioner, och jag kan ju bara hålla med och då tänker jag på Studio, som var det första jag stickade utav Hanne Falkenberg, där man börjar med den lilla triangeln här och bara får lita på mönstret, för det gick inte, jag kunde inte förstå hur ska det här kunna bli en tröja, men det var ju jätteroligt att sticka den, och det är ju fantastiskt hur de kan få till det. Och så tänker Ivar också, och han vill gärna närstudera deras plagg just på grund av att han vet att de får ihop saker, det bara faller på plats. Mm. Och även om man inte vill sticka dem, så vill han gärna titta på dem och försöka förstå. Han blir nyfiken. Mm. Hur Faro fick hon ihop det här, helt enkelt. Så. Och Marianne Isager nämner han speciellt och säger att det är väl den han har lärt sig mest av, utav alla. Han har lärt sig massor av henne. Mm. Och han brukar göra som så att först stickar han plagget, precis enligt instruktion och mönster. Sen kan han börja leka och ha lite kul. Om allt går som det ska, så kommer ni också få se två modeller där som Ivar har stickat i fingrar. Som han stickar, som Marianne Isager då har designat. Och så är det Studio Long då, som är en variant på Studio här då, som jag visade.
Har du då andra favoriter i bland designers? Och jag vet ju att en guru, alltså en husgud till det, Alice Starmore. Mm. Det kan man också se om man studerar Ivars bilder på Instagram. Mm. Eller går till Ravelry där det finns ett konto också. Och Ivar berättade att Alice Starmore, han gick till Uppsala bibliotek. När han då flyttade dit och tänkte att där finns det säkert en stickebok som jag inte upptäckte. Mm. Och det fanns det ju. Där fanns det en bok om fiskartröjor av Alice Starmore, och han stickade sig en fiskartröja och säger att det här blev en milstolpe i hans utveckling som stickare. Mm. Han fick syn på olika uppläggningar, olika sätt att montera axlar och olika detaljer, som till exempel ärmkilar, som jag vet att han prata mycket om i ett av Nordic Knittings avsnitt, eller mycket, men det nämns i alla fall att Ivar är förtjust i att få till passformen med hjälp av ärmkilar. Sen säger han då att Alice är ju så mångsidig, och det är det han beundrar henne för. Hon har en otroligt stor kunskap och hon sätter en personlig prägel på sin design, och så har hon ett fantastiskt färgsinne. Och att hon liksom bevarar några kulturella mönster och så, men ändå sätter en liten touch på det. Ja. Sen nämner han en kvinna till som även när jag gjorde designspaning på Celia, hon tog också upp henne. Ja. Och det var Britt-Marie Kristoffersson. Så nu börjar jag bli mer och mer nyfiken på Britt-Marie. Ja, precis. Han säger att hon är så otroligt påhittig, utforskar stickningens alla möjligheter, vrider och vänder på saker. Så det är helt fascinerande det hon gör, säger Ivar. Ja, och så kommer vi då till det här med minnet. Minne med stickningen, och då Ivar sa först att det kändes som en omöjlig uppgift, för allt är ju minnen. Alltså stickningen är som ett fotoalbum eller en dagbok. Ja. Man minns både det fina i livet, men det finns ju också jobbiga saker man kan minnas då när det har varit svårare perioder i livet. Då. Så det är ju på gott och ont. Mm. Men sen berättar han om ett häftigt möte på tunnelbanan. Och det var en kvinna som tydligt visade intresse för hans stickning. Mm. Och de kunde inte prata med varandra, för de talade inte samma språk. Mm. Utan det fick bli med lite gester och minspel. Mm. Och så fick den där kvinnan prova på att sticka på hans stickning. Ja. Mm. Så nu har han en tröja där den här kvinnan har stickat några masker. Ja. Ja, och att det blev... Alltså de kunde mötas, de var kanske inte lika gamla, de kunde inte tala samma språk, de var inte av samma kön, jag vet, och hade inte samma kultur och så. Ändå så kan ett sånt här fint möte uppstå genom ett gemensamt intresse. Ivar säger att han minns det här mötet med värme och hoppas att den här kvinnan gör det också. Det hoppas och tror han att hon gör då. Sen var jag förstås nyfiken lite på, för att Ivar har ju skrivit en bok. Mm. När jag sände mina frågor så var det just en bok Ivar hade gjort. Ja. Men jag visste ju att det, eller anade ju att det var en till på gång. Mm. Och nu har ju den gett sig ut, Ivars andra bok. Men jag var lite nyfiken på hur det kom sig att Ivar ville göra en bok. Mm. Och då berättar han att det var förlaget som hörde av sig. Och det var tur att jag satt ner när jag fick det mejlet, skriver han. Så jag tänker att han blev ju väldigt glad och kanske förvånad också. Mm. Och han tänker att förlaget hörde av sig för att dels så har de kanske hittat hans stickblogg. Han har en stickblogg som heter Asplund Knits. Den ligger i träda nu. Jag tror att det sista inlägget är från 2018. Men det finns ju mycket som man kan gå in och läsa där. Där kan man nog märka att den här mannen är glad i att skriva. De kände till att han håller kurser. Och kan det med pedagogik. Han är lärare ju. Han har ju också stickat mycket efter egna idéer och är van vid att förklara stickning. Och han har gjort egna beskrivningar, så att det är liksom full... Så väldigt bra, så det blev en spännande utmaning som Ivar inte kunde tacka nej till.
Och sen var det möte med förlaget och det var förlaget som föreslog att det skulle handla om flätor. En spännande utmaning som han ändå var ganska förberedd på. Och han säger att han har aldrig haft några författardrömmar, även om kanske tänkt tanken lite flyktigt. Det svåraste när man ska göra en bok med stickade modeller, det är ju att det ska inte bara vara en storlek. Ja, precis. Utan det ska ju vara flera. Och Ivar är ju, alltså flätor och mönster, det gäller ju att få passform och mönster och konstruktioner att passa ihop. Ja, och det ska ju vara snitt i alla storlekar. Så det var väl det som var Ivars utmaning. Och det var ju då i den här boken som min fuskpolo. Den finns ju som mönster här då. Ja. Sen så skrev jag. Jag har hört att det är någon ny bok på gång igen. Och den har ju alldeles nyligen i dagarna kommit ut då. Det är en stickbok för nybörjare. Och även här så var det förlaget som hörde av sig igen. De tyckte att de saknade en stickbok för nybörjare. Och eftersom Ivar var så glad i att hålla kurs och har en gedigen pedagogisk bakgrund, så sa de till Ivar, det var att trycka på rätt knapp. Det tyckte Ivar om att höra. Och han tackade ja till det. Även här har han en annan erfarenhet som han hade stor nytta av att skriva den här boken. Och det var ju att han lite till och från har jobbat i garnbutik. Och i en garnbutik så är det ju inte bara att sälja garn och kanske plocka in nystan än i hyllorna och så. Mm. Det kommer många stickare till en garnbutik och de har frågor. En del är nybörjare och vill ha hjälp med enkla saker. En del vill ha hjälp med att sätta samman färger. Och någon vill ha något översatt från danska till svenska. Och, en spännande utmaning, och Ivar tycker att det är ju jättekul med de frågorna. Och det var ju till stor nytta när man ska göra en bok för nybörjare, för då visste han ungefär vilka frågor man har. Jag har bläddrat i boken, jag har inte läst den än från perm till perm, för jag har ju velat att sticka, alltså sticka någonting. Så jag fick ju min fuskpolo färdig då, men jag hade tänkt att jag skulle ha haft en grej till färdig, jag ska visa den sen på ofärdiga plagg då. Men det handlar om att komma igång, vad behöver man, gör man när man gör en uppläggning, och Iva väljer då bara en enda uppläggning, för han tänker så här att jag väljer en som jag tycker är en bra uppläggning att starta med som nybörjare. För att en nybörjare vill nog inte hålla på och lära sig en massa olika typer av uppläggning. Nej, de vill sticka. Så det är med den tanken då. Så att han har skalat av ganska mycket. Men samtidigt då så finns det mycket tankar och tips. Och vad man kan använda, räta masker till. Och det finns också lite mönster och så. En jättetrevlig bok tycker jag. Och jag som tycker att jag är en ganska van stickare har ändå fått nytta av den redan. Ett tips när man byter, när garnet är slut, man ska lägga till ett nytt garnistan till. Så har jag gjort på ett annat sätt. Vad Ivar berättar hur han gör här. Men det tänker jag inte avslöja, utan det får ni läsa till i boken. Ja, jag frågade ju då om det är någonting utav det Ivar har designat som han är särskilt stolt över. Och då säger han först, jag är ju inte typen som är stolt. Och det är inte för att jag gör mig till just nu, utan det är som jag är. För jag jämför alltid resultatet med hur jag tänkt mig att det ska bli. Och jag tycker själv att det är en styrka att inte vara nöjd. För jag vill hela tiden utvecklas och lära mig mer. Och efter Ivar har stickat någonting så analyserar han vad han vill. Och varför vill jag det? Och hur ska jag lösa det nästa gång? Så det, han är ju inte typen som gnäller. Utan typen som hela tiden vill ha utmaningar. Och hitta lösningar. Och hitta lösningar. Och så säger han, ibland får ju plagg ligga. Och när det har legat ett tag.
då ser han på det med lite mer välvilliga ögon. Mm. Och så kanske det blir någonting bra. Mm. Så. Han kan vara väldigt sträng mot sig själv. När det gäller mig själv, säger han, då är jag inte nådig. Men sån är jag inte som kursledare. Så bli nu inte förskräckta, ni som inte har gått kurs för Ivar. Jag tänker mig att han är väldigt snäll och lika ödmjuk som jag uppfattar honom. Snäll. Men i alla fall till frågan då. Är det något mönster som du är särskilt stolt över? Ja, det var ju fuskfoglon som jag visade förut då. Vet jag inte om jag lite snabbt kan visa den här. Jag hade ju tänkt att jag skulle vilja sticka den i samma garn som Ivar då först. Så jag var ju på litet nystan och... Ja, just ja, det var det du sa. Du skulle inte göra hemligheter. Ja. För jag vet ju att litet nystan är ju en butik som Ivar har kontakt med och har ju till och från jobbat där också. Och förslaget här då är Karelen från Nordisk Angora. Men de sålde inte det där när jag var där för att det ges ut i sån liten skala. Så att, det kan vara svårt att få tag på just ja, nu. Ja, det var det. Så jag fick testa något annat då. Men det hade varit kul för det är speciellt. Där kom ju också mitt sug efter att testa något nytt. Jag har aldrig stickat i det garnet så det här var väldigt spännande. Men här har han ju verkligen tänkt till och det såg ni ju förut. Den är ju vändbar och namnet liksidig passar ju väldigt bra till det då. Ingen ut- och insida. Kul att sticka, säger Ivar. Den är funktionell, stickvänlig. Det är ingen montering och vilket garn som helst passar att göra den. Så. Och ni ser den ju på bild här också. Det blir en helt annan fuskboll och en annan färg. Ja, precis. Mm. Och ett par större stickor eller mindre stickor och så får man ju också fram olika storlekar. Jag undrade också vad Ivar helst stickar på. Och då säger han tröjor, för det är mycket yta. Det ger en utmaning att få ihop delarna snyggt. Och han berättar då att när han var i mellanstadieåldern så frågade han sin kära farmor: tror du att jag kan sticka en tröja? Och farmor som verkar ha varit en fin farmor som uppmuntrade och inte stoppade sa ju att det är klart du kan. Det tar bara längre tid än att sticka något mindre plagg. Så första tröjan stickade han när han gick på mellanstadiet. Och efter han har stickat den första tröjan så när han då skulle göra nästa tröja, ja, då förbättrade han ju det som han inte var nöjd med i sin första. Och när han hade stickat sin andra tröja så förbättrade han det som han inte var nöjd med till sin tredje tröja. Och så där har det fortsatt och kommer att fortsätta hela hans stickliv. Det är som en bra bok, säger han. Ivar går ibland och gör jämförelser med böcker. Man vill inte att den ska ta slut. Och ni ser nu också en bild, han står i en garnaffär, det kan vara Illotill, det kan vara litet nista, jag vet inte, jag tror det är Illotill, där han har en väldigt snygg färdig tröja. Jag kanske skriver vad den heter, för jag är inte riktigt säker på namnet här nu. Ivars favoritgarn då? Ja, framförallt ren ull och naturgrått, men han gillar ju också att sticka i färger, det är roligt också, men ett garn som Ivar gillar, det ska gärna ha lite karaktär. Jag tänker att det kanske är lite mer åt det rustika hållet. Han är ju inte känslig, tycker liksom inte att någonting sticks då. Så inte som en bekant i honom då uttryckte det att det var taggtråd. Ja, det skulle Miljana säga. Ja, ja. Däremot så säger han att det han inte tycker om det är supervårdsbehandlad merinoull, de här mjukisarna och så. Det får gärna andra ha, så blir det mer taggtråd över tiden. Ja. Sen undrar jag ju över hur kom det så att en gymnasielärare då börjar och har kurser i stickning. Och då säger Ivar att det var ju egentligen inte sånt stort steg i och med att han var lärare. Det var en spännande utmaning men inte ett stort steg. Han har ju stickat sedan han var i 5-årsåldern och varit lärare i 10 år när det startade. Van vid undervisning, allt det här som har
med läraryrket att göra, att planera, att förhålla sig till en grupp, att förhålla sig till individen. Och så var det väldigt lyxigt att slippa sätta betyg på eleverna också. Och så började han i liten skala och sen har han byggt upp en bank utav, för att jag tänker mig att en kurs innehåller då en planering men också saker man vill visa upp och stegvis, och för att kunna göra det på bästa sätt så är det väl kanske bra att inte göra alla kurser samtidigt för då blir det för mycket. Och Iva beskriver att det har ju varit bra, för han tänker ju även när det gäller kurserna att han vill förbättra dem, så efter en kurs så kanske han tittar på den och tänker, ja men nästa gång så förbättrar vi det här och det här. Det är nog så som Ivar är som person överhuvudtaget, att allt går att utveckla. Att förbättra en kurs är som att repa upp en bit och göra om, skriver han. Jag frågar om det finns någonting som för Ivar kan kännas utmanande i stickning. Och då svarar han, ja det är precis det jag söker, det är det jag vill ha. Alltså jag vill ha en utmaning, för det jag redan kan, det är inte spännande. Även om det ibland kan vara skönt att ha en sån stickning på gång också. Iva pratar om att halsringningar alltid är svårt. Och ni kommer att se en bild här på hans senaste färdiga projekt, jag tror det senaste i alla fall, som heter... Abelady eller ej, Abelady, jag är inte så säker på om engelska läraren får rätta mig här. Och det är Alice Starmore i alla fall. Och jag har sett processen på Instagram nu när du och Ivar har jobbat jättemycket med halsringningen där. Det kan vara svårt att få till i mönsterform och passform, men det blev ju riktigt bra. Varje halsringning kräver ju sin egen lösning. Och Ivar brukar börja med att ha en idé att utgå ifrån. Bara för att sen kunna förändra utifrån den idén. Det är lättare att kanske vara tom och blank och liksom tänka under tiden. Men snyggaste lösningen kan ju innebära att jag inte får tröjan över huvudet, skriver Ivar. Och då blir det en rätt värdelös tröja. Ja. Jag skrev ju till Ivar igen för att jag tänkte så här... Jag lyssnade på Nordic Knitting och då sa han att han hade nog 25 projekt på gång. Och jag bara, men då svarade han, det var bara något jag drog till med. Men han berättade lite om, vad har du på gång just nu, frågar jag. Ja, nejliketröjan som ju nämns i ett avsnitt på Nordic Knitting. Som ju är i ett speciellt mönster. Den ligger på paus inför ett oåterkalleligt beslut. För nu ska det formas hals och det ska klippas mitt fram och ärmarna och så. Och ja, ibland bör man tänka länge helt enkelt. Sen nämnde han Abelady av Alice Starmore. Men den är ju färdig nu. Han nämnde också, och om ni ser bilderna när Ivar sitter och stickar medan han väntar på kollektivtrafiken, så just det där som han hade kvar, det var att göra ärmsömmarna. Det är ju inte ett arbete där man behöver tänka så mycket, utan då tycker han att sånt jobb vill han inte göra. Min telefon har ringt hela tiden och det är försäljare, så jag måste bara stänga av det. Jo, sådana där enkla jobb, det tycker han att det vill han inte slösa den tiden på när han är hemma, utan det tar han gärna med sig när han reser i kollektivtrafiken. Och den här bilden visar då när han sitter och stickar, och den är ju tagen av någon som har passerat och sett honom, och det river. Jag tar en bild. Så det gäller ju att se till att tiden räcker till allt och utnyttja tiden väl. Han har nyligen fått ett fint garn av en vän, och då börjar han att tänka att det här garnet är ju perfekt att göra en kofta, patent och dubbelstickning. Och nu vill han då testa idéer som han jäst i bakhuvudet under några år, så det är någonting som kanske är pågående just nu då. Han har en 2N-stickad tröja med skärmönster som har legat till sig ett par
3 år sådär, för han vet inte riktigt hur han ska göra med sidan och mönstret där. Ska det vara diskret? Ska det synas? Ja, en vacker dag så tittar jag på det med friska ögon. Nej, jag är på humör för tvåhändsstickning, säger Ivar. Det är ju härligt ändå att en grej som har legat så pass länge räknas som ett pågående projekt. Alltså han ger inte upp på dem heller då. Nej. De finns där. Då får man ligga till sig lite. Ja. Sen har han en flätröja som är nästan färdig, men så han repar upp kragen för han blev kanske inte nöjd med den och så har väl Anna kommit emellan. Sen nämner han ett tvåhändsstickade vantar som han har repat upp och repat upp och repat upp i toppen för han har nog en idé om hur det ska bli. Så just nu så känner han att varken vantarna eller han gillar varandra så mycket. De är rätt trötta på varandra och kanske blir det inga vantar. Vi får se, garnet börjar bli slitet av alla upprepningar då. Han nämner en tvåhändsstickad mössa och där försöker han då rita ett bra mönster till kullen. Och säger skam den som ger sig. Ja, envis är givare, det har vi ju förstått nu. Han jobbar med en kofta som är kombinerat rätstickning och lyfta masker och kombinerar då två trådar. Och då gick ju mina tankar till Hanne Falkenberg, för det vet jag att hon har en del mönsterkonstruktion som bygger på den. Kanske är det något sånt. Men garnet kommer inte att räcka trots att han har räknat ut att det skulle räcka och någon plan B finns inte. Så den så lever, får se hur det går med den. Han jobbar med en tröja med strukturmönster och funderar lite nu på kommer det att behövas justera maskantalet och så. Så det är mycket beslut kring de olika projekten. Och Ivars inställning till sina projekt, sin stickning. Han säger så här att saker kan ju bli liggande av olika orsaker. Och en surdeg kan ju ligga ett tag och sen när jag väl plockar fram den så då har han fått distans och kanske ser vad som behöver göras och så. Och då kan han bli väldigt effektiv. Och så bara tjoff, tjoff, tjoff så blir det färdigt. Sen finns det arbeten som kanske aldrig blir färdigställda. De kanske inte ens då räknas som projekt. Och han lägger inte ner tid på att räkna många projekt han har på gång. Nej. Utan det gäller väl att välja sin tid. Och han säger att när han var i 20-30 års åldern så var det en befrielse när han kom på att ett projekt är färdigt. Fast det är inte färdigställt. Det kan vara färdigt ändå. Ja, precis. Det är som en bok. Jag kan ha läst klart en bok fast jag har inte läst ut den. Men jag har läst klart den. Härligt. Där försvinner ju mycket av den där pressen. Hur kom det sig då att jag mötte Ivar i affären Litet Nystan en gång för länge sedan när jag köpte garn och alltså ett kit till min studio? Jag trodde ju då när Ivar var där att han var en av ägarna, men det var han ju inte, utan han jobbade extra där och det har han gjort även i garnaffären i Uppsala, Ill och Till. Och säger att det är en förmån att träffa stickare på alla nivåer för det är ett värakast hela tiden. Det är ett väldigt kul jobb. Och studio, säger han, den är ju så fin. Och det var precis samma modell som gjorde att jag också fick upp ögonen för Hanne Falkenberg. Den kan rekommenderas om man vill testa lite Hanne Falkenberg. Så det är en spännande modell att sticka, tycker jag. Jag undrar lite över Ivars framtidsplaner. Han säger så här att jag får ta en termin i taget. Det dyker upp så mycket spännande saker för tillfället i Ivars liv. Så han hinner liksom inte tänka på egna planer. Och det är inte så att han är missnöjd med det. Utan livet har ju utvecklats fantastiskt fint och bra. Utan istället är livet så här att Ivar får tänka efter om man kan och har möjlighet att tacka ja till erbjudanden som kommer. Och han får ta ett steg i taget. Som en tröja. En maska i taget. Ja, avslutningsvis så tänkte jag visa 3 bilder ifrån Instagram. Jag har roat mig med och läst igenom, inte precis allt kanske, men tittat lite. Dels så är det ju en bild på skogsfrun som Ivar designade för Järbo i deras senaste kollektion.
Sen är det en bild på en tecknad bild och där Ivar sen då är fotograferad tillsammans med en kvinna till. När de har, då står det så här: skånskan ser ut och något ut för ögat, men halländskan ser ut som fan. Alltid står de och stickar. Och Ivar, ja, du är verkligen jättefin där på den bilden där du står och stickar. Så inte ser du ut som fan i alla fall. Nej. Men en rolig bild och roligt. Jag har sett att Ivar har gjort så med flera bilder. Mm. Att ha utgått ifrån en bild och så försökt efterlikna den. Mm. Och sen är det en projektbild på en tröja där han skriver så här: klåtan, jag ser ju ut som en fotboll. Tur att jag inte tröstäter, för kulmage skulle göra det ännu värre. The unintentional football lookalike. Too late to frog it. Hashtag sportfånen. Och sen så vill jag visa er lite bilder från boken Sticka flätor som då gavs ut 2017. Och jag vill då bara nämna att jag har fått okej från förlaget att visa bilderna. Mm. Och fotografen i de bilder jag visar från böckerna och bilden på Ivar i början, det är Tina Axelsson som är fotograf som har copyright på de bilderna. Koftan Snide till exempel, som jag är på första sidan, förgrunden, kan jag ju också berätta att den har jag också köpt garn till. Mm. Så den ska stickas. Jag har ju tänkt länge att jag ska sticka den, och nu när jag var på litet nystan så slog jag till och köpte det föreslagna garnet. Fast det är inte i samma färg. Mm. Det blir en annan färg. Men det får ni se en annan dag. Här ser ni en halsduk som heter Vrid och vänd. Och för övrigt så tycker jag att man har så häftiga namn på sina saker. Lite sådär funktionella. Funktionalistiskt kan man säga så. Mm. Ja, lite så. Sen finns det en slipover som heter Korsvis. Väldigt vacker och fin tycker jag. En sjal som han kallar för trefald. En tröja som heter Historia. Och det är för att han har designat den och stickat den till en tidigare kollega, lärarkollega, som jag då undervisade i historia. Ja. Då blir det bra med det namnet. Koftan endräkt tycker jag är helt fantastisk. Ja, jättevacker. Ja, ja. Och i boken finns det inte bara vuxenplagg, det finns barnplagg också. Jag visar ett exempel på det som är tröjan Pil. Det finns ju både stora projekt och små projekt. Handledsvärmare, vantar, mössa, halsdukar, västar, tröjor och så. Väl värd att äga och ha och inspirera. Så. Skulle du vilja veta lite mer och ha blivit nyfiken på Ivar då, så har ju Nordic Knitting gjort en del avsnitt där Ivar är med. Han var med i det första han var med i var avsnitt 16, och då pratades det mycket om Alice Starmore, en gemensam, alltså en designer som man gemensamt beundrade. I avsnitt 42 så nämns han lite kring den här nejlikejackan. Avsnitt 64, då pratar man om Ivars flätor, den här boken. Och avsnitt 116 så pratar man om bisager och modeller som han har stickat utifrån Isager då. Sen hittar ni honom på Instagram och även på bloggen, heter han Asplund Nitz, och på Ravelry Asplund. Så det är ju bara att mysa. Där var min designspaning färdig. Spännande. Ja. Och jag visste i princip ingenting om Ivar innan, men det var jätteroligt att höra allt detta. Ja. Jag har bara sett liksom hans mönster och lyssna på Nordic Knitting och så. Men ja, och tack Ivar, för du har varit otroligt tillmötesgående och vänlig och svarar. Det var roligt att få mejla till dig och prata om mestadels stickning. Det har blivit några små grejer till. Stort tack och så. Härligt. Och härligt med din nya bok. Ja. Så, tack så mycket.
Mm. Jag ser att kameran lite så här, men vi kör väl på så får vi se. Precis, det blir det ett avbrott så blir det. Ja. Men då ska vi gå vidare med lite pågående projekt nu då. Precis. Mm. Och nu har jag pratat så mycket så nu är det nästan på tur, va? Jag har börjat på något ganska spännande. Apropå då att bli lite mössbananas så har jag fortsatt med det lite till. Så det är inte så mycket att titta på, för den här är liksom börjar från toppen av mössan och så sticker man neråt. Jag följer väl egentligen inget riktigt mönster, men ja, jag sticker bara. Men det spännande med det här är ju inte mössan, utan det spännande med det här är ju garnet. Väldigt vackert garn. Det är så här att en väninna till mig, de bor på en liten bondgård kan man kalla det, där de har alpackor och de har getter. Och höns och lite sånt där. Ja. Och det här är garn som är spunnet från deras alpackor. Och de ska stå på en julmarknad nu. De ska stå på en julmarknad i Eriksberg i 11-12 december och sälja alpackagarn och gettvål. De gör tvål av getternas mjölk. Helt fantastisk tvål. För den har jag också provat. Så det är väl värt. De heter Lilla Gårdens. Kallar de sig. Så det här är ju då Lilla Gårdens alpacka. Och så blir det då Lilla Gårdens tvål. Det blir så, när man känner på garnet här. Så det blir något helt annat. När du har stickat upp det. Visst gör det det. Och när man känner på garnet i nystanet. Så tycker jag att det känns nästan ut som att det skulle vara blandat med silke. Ja. Alltså det har lite silkekänsla i nystanet. Ja. Och när man stickar med det. Så blir det liksom lite halo. Och det blir liksom lite fluffigt. Jättefin lista vid garnet. Superhärligt. Och färgen är underbar. Ja, och då är det lite så roligt så här då, för att det här garnet kommer då från alpackan Bitte och alpackan Brum Brum. Och de har jag träffat. Snacka om att väva in minnen. Ja, precis. Och då, men nu när de ska stå och sälja på den här julmarknaden så sa jag till henne, men då måste du ju ha någonting stickat på dig som är från ert garn. Ja, det visste hon inte. Hon är liksom, vad ska man säga, i början på sin stickningskarriär kan man väl säga. Så det visste hon inte om hon skulle hinna. Så nej men, jag kan sticka till dig. Så jag ska sticka till henne och hon ville ha en mössa. Så då blir det en mössa och sen blir det kanske någonting till sen. Så jag skulle få betalt igår. Så det är helt perfekt. Det tycker man om. Ja. Och då är ju deras garner är liksom en av de naturliga färgerna som alpackorna har. Jättevackra. Så de har det här mörkgruna, bruna eller bruna och sen har de en som är lite mer vit beige och så svart, helt svart. Då kanske jag får ta med mig gubben på julmarknaden då. Jag har aldrig varit i Eriksberg. Nej, jag har varit på julmarknaden ett år. Jättemysigt, kan rekommenderas. Yes. 12-13. 11-12. Så till det ska jag sen vara klar. Så hon kan få den. Men det var väldigt fint spunnet. Ja, ska jag ta vid? Eller ja, jag har ett projekt till apropå monogam stickning. Ja, jag tar fram min korg. Det har varit Asplund-tema. Ja. Jag stickar på skogsfrun, sjalen som jag visade nu när jag spanade på. Åh, vilken härlig färg. Ja, och jag brukar alltid köpa garn efter projekt. Om du vill får du gärna hålla den. Men jag kom in på litet nystan. Och för första gången nästan så hittade jag ett garn och då tänkte jag bara... skogsfrun. Jag ska sticka skogsfrun i detta underbara garn. Och vilken rolig stickning. Och om ni ser, det syns ju tydligt här att det bygger på trianglar. De blir större och större. Och nu har jag kommit till mitten av sjalen. Så sen när jag har stickat då 7 hålmönster där så ska jag börja minska. Så att nu är det minskningar. Den här delen är ökningar. Och den bygger på 4 varv. Och det var någon som hade tyckt att det var som Hurkadansen, läste jag. Ja. Det blev Viva glad över också. Ja. Såg att det var ett fint namn. Men den heter ju Skogsfrön. Ja. Och jättekul. Så vacker. Mm.
Alltså garnet är ju helt underbart. Ja, det har en speciell lyster. Ja. Och det är Malabrigo. Det heter Susurro. Nu ska vi se. Själva färgen heter Sunset. Men Susurro. Och i det här garnet så är det 50% silke, 25% merino och 25% linne. Ja. Lin. Mm. Så det gör ju att det får den här speciella strukturen och de olika materialen bärs ju olika åt när man färgar det också. Mm. Jättehärligt att sticka i. Ja, väldigt vackert. Mm. Mm. Och lite guldigt. Ja, ja så att jag tänker mig att den här måste ju vara det liksom perfekta mönstret också till garnet. Alltså, ja. Det verkligen får lysa. Ja, det lyser. Det blir jättebra. Ja. Så det, jag är nästan monogamstickare när jag började med denna. Det förstår jag. Mm. Men egentligen hade jag ju tänkt att en annan grej skulle ha blivit färdig. Om det kan jag visa när du har visat din grej. Mm. Först då. Ja. Jag är ju egentligen monogamstickare då, för det här är min enda stickning. Ja, sen var det ju det här då med min kära guldek. Mm. Mm. Här är den. Idag. Va? Ja. Va? Ja, för ni som har hängt med har ju upptäckt ju då att den har bytt färg. Ja, ser ni min förvåning? Den har krympt betydligt. Ja. Och den har bytt garn helt och hållet. Vad har du gjort med den andra? Nej, den är hemma. Alltså, så här var det. Jag har ju varit lite så här osäker på guldeken hela tiden. Om plötelupi verkligen var det rätta garnet. Mm. Det blir så tjockt på ärmarna. Mm. Och sen har jag velat fram och tillbaka, fram och tillbaka. Alltså den är ju i princip färdig. Jag tittar lite. Mm. Och sen hade jag garn hemma. För att det här garnet är tänkt till en långkofta. Mm. Och så tänkte jag, jag kan ta lite av det garnet och så bara testa jag. Mm. Så jag bara testar här nu. Och jag tycker ju att det känns ju bättre. Mm. Mycket bättre. Du, spontant så känner jag att det här kommer, alltså mönstret ner till sin rätt i det här garnet. Ja, jag tror det. Och äntligen visar du upp din rätta färg. Detta är matta. Det kanske är färg, det kanske är det vita som är felet. Ja, men det. Ja. Mm. Så min guldek kommer nog bli, hur ska vi kalla den då? Knallceris. Den är lite rosa lila. Mm. Mm. Det här är Merini från Adlibris. Mm. Ingen skugga över mönstret, för mönstret är helt fantastiskt. Mm. Och det är jätteroligt att virka det. Mm. Alltså de här löven är så roliga att göra. Mm. Nu har jag bara lyckats göra ett halvt här än så länge. Men det är jätteroligt. Och det är väl det som är anledningen till att jag klarar av, och jag har ju egentligen virkat en hel kofta, och att jag klarar av att göra det en gång till. Mm. Och då har du ju så mycket erfarenhet som du kan ta med dig när du gör den här. Det är ju egentligen det perfekta sättet. Ja. Det är ju att göra någonting fler än en gång. Precis. Så får vi se om det blir två guldiga koftor eller om det blir en, och jag ska repa upp 7 nystan plötelupi som är virkad. Ja, just det. Eller hur jag ska göra. Det kan ju vara en utmaning där med. Ja. Men det är det jag håller på med just nu. Jag gör inget annat för tillfället. Nej. Så då är det jag som ska ta vid då. Mm. Mm. Jag stickar på Silva. Mm. Design av Ivar Asplund. Och det var den här jag hoppades skulle, den skulle jag sitta i idag. Men det gör jag inte, därför att jag måste repa upp en del grejer. Jag vet inte om jag till och med kan, tror jag kan ställa ner korgen och så ska jag försöka ta på den, så ska du få se. Du kommer nog se direkt vad det är som inte funkar. Alltså den funkar ju, det är en kort kofta ju, och den funkar runt om hit. Ja. Så, och sen är en jättesöt krage. Men oj. Ja. Det ser ut som jag ska på rymdäventyr här, liksom den blev. Ja. Och den är ju, så jag känner att, jag tror att det är så. Att om man tittar på, det är ett flätmönster här. Mm. Och så är det mossstickning. Mm. Enkel mossstickning på denna. Mm. Så drar ju det ihop sig. Ja, men flätstickningen är, så jag tror att när jag har mätt
Så jag har mätt lite för, alltså det har blivit för frikostigt runt armen här. Ja. Och sen så är det ju så att jag är ju runt bysten, så är jag ju storlek large. Mm. Men ovanför bysten här, ja, då har jag nog storlek small. Mm. Och så brukar jag sticka saker annars. Mm. Men jag har bara stickat på här. Ja, precis. Och detta går ju inte, va? Nej. Utan då har jag funderat på, ja, hur ska jag fixa det här? Så nu är jag lite som Iver. Mm. Att jag måste liksom, den måste få ligga en stund. Mm. Sen ska jag repa upp den när jag har tänkt till. Men jag tänker att jag kanske inte ens ska ha den här flätan här. Är den flätan? Nej, den är stickad i. Ja, den är stickad här. Ja. Men alltså man stickar den ju runt, fram och tillbaka, upp till ärmarna. Ja, det är klart, den flätan blir ju ganska stor också. Ja, ja. Mm. Så tar jag bort den här flätan. Mm. Så kommer jag ju ungefär där ärmen ska börja. Ja, och sen så gör jag ärmkullen. Mm. Och sen så får jag bara, jag får repa upp det och förkorta och liksom sätta ihop delarna tidigare då. Så jag får en mindre öppning för ärmhålen. Ja. Så borde det. Mm. Men, och så känner jag det, att garnet är ju fantastiskt vackert. Ja, det är jättefint. Ja, det är Järbos tvåtrådiga ullgarn då i färgen. 7445 Garden Bed heter det. Jag älskar färgen. Men det är ju en vårfärg. Ja. Så den kan väl bli färdig till våren förhoppningsvis. Så. För först måste jag liksom tänka till ordentligt. Hur ska jag få det här riktigt snyggt? För det här blev inte riktigt snyggt. Då. Nej. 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 Och. Du får gå på gymmet då. Det kommer att se ut det. Antingen repa eller gymmet. Jag tror jag kommer bli jättenöjd med den när den blir färdig. Men just den där. Och det betyder ju att jag måste repa en bit ner. Och ska jag ha bort flätan så måste jag repa hela ner. Hela vägen ner. Hela vägen ner. Jag tror att det är dit jag måste repa det. Så, och sen får jag tänka till dem. Mm. Men det kommer jag lösa vartefter. Ja. Då har inte du något mer. Nej, jag har inget mer. Nej. Då tar jag en till. Den blir mycket Järbo svarta fåret idag. Jag stickar också på tröjan Orlando. Det sa ju aldrig jag förresten, för Guldek är ju också Järbos ägare. Ja. Designad av Amanda Calvatore. Så om jag kan hålla den utan att ni färdigt ser den ju ut så. Och jag tycker den är jättehärlig. Och nu ska vi se vad garnet heter. Det är det som mjukt och lama, soft lama från svarta fåret. Mm. Och färgen är terrakotta. Så här långt har kommit. Sen ska det stickas på en krage runt här och så ärmarna. Så här är det bara att mata på. Mm. Heter det bruten resår? Jag tror det. Ja, det gör det nog. Mm. Jag tror att det heter så. Kanske kan bli en julklapp. Mm. Och jag börjar se att jag börjar välja färger åt det här hållet. Ja. Plötsligt så började det gröna försvinna. För jag tänkte på det innan. Ja. Så. Det är ju ingen svår stickning. Sådär, utan den är lätt. Och det är bara att mata på. Det är tv-stickning och så. Ja. Bara att man tänker på att ena varvet är räta, räta, räta. Andra varvet räta, av i så, så. Gäller att bara få dit dem på rätt plats. Så. Så här ser garnet ut i alla fall. Så. Soft lana. Mjukt och gossigt. Mm. Så det är inget sticks i den då. Och där var jag klar med mina pågående också. Mm. Och vi har kommit fram till slutet av vår inspelning. Mm. Snart är det jul, Madde. Ja. Det börjar kännas lite. Jag ska liksom putsa fönster nu imorgon och få upp adventsgrejer. För nästa helg ska vi upp och fira min dotter som fyller år första advent. Ska med göra det den här helgen, bestämde vi. Mm. Ja. Men den där, jag vet inte, men de senaste 2-3 åren så har jag av någon konstig anledning trott att det finns liksom en månad till där mellan november och december. För det kommer så snabbt. Första december och första advent. Så bara, nej, inte redan. Det är likadant i år. Påverkar det dig någonting det här med när man närmar sig jul med vad du stickar på? Nej, inte mer än att jag gärna stickar lite julklappar. Framförallt till mina brors barn då. Men annars så stickar jag gärna på som jag brukar. Mm. Du då? Ja,
Ja, ja det är ju så att då är det ju mycket julklappstickning. Mm. Men jag behöver ha någonting sådär för mitt eget ego också. Mm. Så jag försöker att liksom kombinera det. Mm. Och sen så får jag ju tänka så här, ja, blir det inget stickat i julklapp så blir det ju inte nej, det. Det ska nej, inte precis. Bli en press, nej. Utan det ska ju vara att det känns bra i hjärtat och att jag vill ge det. Och så blir det inte klart så får man lägga ner det ofärdigt i paketet och fortsätta sticka efter jul då. Mm. Det funkar ju när det är till en vuxen åtminstone. Ja, ja det gör det ju. Men jag har ju gett Kim, vet jag, han fick en Dennis-tröja. Då fick han bara garn och stickor. Jag minns att han verkade vara överlycklig då i alla fall. Tjua, då var jätteglad. Mm. Så att det funkade på ett barn det också. Mm. Ja, många lägger ju upp något nytt under juldagarna. Sådär. En del lägger ju upp något nytt på julafton eller juldagen. Och så brukar du göra det? Nej, jag brukar nog inte det. Inte sådär. Mm. Nej. Nej. Jag gjorde det förra året för Stixans kaffe. Ja. De drog igång det så det var juldagen. Mm. Samtidigt känner jag att julen innehåller så mycket annat med nära och kära nu när vi får träffas igen också. Precis. Så kanske det blir svårt för mig. Mm. Men jag tänkte att jag skulle jag skulle virka någonting. Det måste jag bara visa innan också. Det blev ju ingenting va? För att det här har vi ju en fort och fel. Jag hade tänkt att jag skulle göra lite såna här virka. Någon tomte. Och jag virkar och virkar. Den här. Mm. Och så virkar jag ett skägg. Och så läser jag beskrivningen. Head. Ja. Det är ju huvudet. Han har varit och solat lite för mycket tomte. En väldigt planerad tomte blev det. Och sen skulle jag ha en hudfärgad. Och titta, hela korgen full med bomullsgarnet. Ja. Tror du att det finns någon hudfärgad? Nej. Nej. Det har nog inte jag heller. Nej, nej. Så att, men vi har ju en lokal garnbutik här. Så att där tänker jag att där bör det kunna gå och hitta. Ja. Så att jag kanske löser det ändå. Men du, tillbaka till det här då. Och sticka till jul och sådär. Så du och jag har ju stickat färdigt nu ett gemensamt projekt. Och vi har ju tankarna på ett nytt till. Det var ju ingenting som vi pratade om. Nej, utan nej. Vi blev bara superinspirerade när vi fick ta del av Järbos sägen. Mönsterhäften där. Mm, mm. Så blev vi jätteinspirerade båda två på den här fina klänningen som heter Törnrosa. Törnrosa, ja. Den, både du och jag köpte ju garn till det utan egentligen prata med varandra. Vi hade inte pratat alls med varandra om det. Utan det var mer så att vi kom lite fnissande och bara, jag har köpt garn till Törnrosa. Det har jag också. Va? Och då kom du med idén att vi la ju upp till Luna på skolavslutningen inför sommaren. Precis, då tänkte jag. Ja. Vi kanske ska lägga upp Törnrosa på skolavslutningen nu då, vid julavslutningen. Till jul, ja. Mm. Mm. Så det är planen, det ska vi göra. Ja. Jag vet inte riktigt om det är 22 eller någonting sånt där som är datumet. Ja, 22 eller något, jag tror det. Ja. Så det kommer vi göra, det ska bli jättekul. Precis, och vi tänker ju att vi kommer att sticka den tillsammans, precis som vi gjorde med Luna, och lägga ut varje vecka på vår Facebook-grupp och visa. Så här långt har vi kommit, så vi spårar varandra lite grann. Mm. Och är det någon annan som känner att ja, men jag vill också sticka Törnrosa, eller jag har också garn hemma till den, men jag har inte börjat den, så häng gärna med oss i vår Facebook-grupp. Den heter Ett varv till med 1919 Vilkfröken. Ja. Så det är bara att söka upp på Facebook. Man får ansöka om medlemskap. Ja, men precis. Vi brukar inte neka någon som knackar Nej. På. Nej. Det är bara att veta vilka precis. Som finns där. Ja. Vi tänker ju som tidigare att vi lägger ut och en gång i veckan. Ja. Och vi tänker att vi kör liksom ingen karl i den bemärkelsen. Utan vill man vara med och sticka tillsammans med oss och få lite peppning på vägen, så gör man det. Och man behöver inte lägga ut varje vecka heller om man inte känner för det, utan det väljer man ju helt själv. Ja, ja. Det är inga krav överhuvudtaget. Nej. Finns inga krav, ingen deadline, ingenting. Nej, ingenting. Nej. Däremot vet vi att vi kan bli sporrade av att se. Jag kunde bli sporrad av att se, men nu har de tagit tag i den igen. Men så plockar jag också fram in och stickar lite på den. Ja. Så att, och det var ju en positiv. Ja. Sak. Ja. Annars hade det kanske blivit legande. Då blev du ju färdig. Mm, precis. Så det ska vi göra och häng gärna på ni andra också om ni vill det. Kom in på vår Facebook-sida. Så. Det är liksom det vi använder den till. Vi är inte så aktiva annars. Nej. Brukar lägga ut när det kommer ett nytt avsnitt och så. Men
Sen har vi också konton på Instagram och Ravelry. Och där heter du Virkfröken och jag heter Nittanitt. Så ja, där hittar ni oss. Och jag brukar också skriva det här under någonstans. Mm. Mm. Visa mer tror jag det står och så klickar man där och så hittar du alltihopa. Mm. Ja. Men då tänker jag att vi har kanske sagt det som skulle sägas. Någon dags att avsluta för idag. Ja. Mm. Då önskar vi er en härlig advent. Mm. När vi träffas igen så är vi nog inne i tredje, nästan fjärde advent. Ja. Ju, så att då börjar det lacka mot jul. Ja, men ett avsnitt till före jul kommer det att bli om allt går som det ska. Ja, det är planerat i alla fall. Mm. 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 Så ha det så gott. Ja. Sticka lugnt. Tack för att ni njuter. Hej då. Hej då.